Jaha, men är det så det funkar? Läge Västervik. Vad kul med, roligt att vara här första gången. Jag vill att vi börjar hela kvällen med att tacka Ahmed och Nam och grabbarna. Fan vad bra jobbat, det är tack vare dem jag är här idag. De har varit bra. Jag har bara varit på med ett halvår de jävlarna. Min manager, hon bara, jag orkar inte med de där plattarna. Jag kan inte gå och åka till Västervik och göra någonting. Han heter Nam. Jag tycker det är skitkul. Jag trodde han satt och åt mat första gången han skulle presentera sig. Han bara, njam. Shit, det måste vara det absolut fulaste namnet att säga till en tjej när man har sex med honom, eller? Hon bara, säg mitt namn. Hon bara, njam. Säg mitt namn, njam. En gång bara, njam. Så är det den andra även, Ahmed Aladdin, mannen. Vad har jag hamnat? Ska jag köra stand-up eller gisslandrama? Vad fan är det? Ahmed Aladdin. Lite biskuit, kom hem till mig. Kul att vara här i Västervik, man. Första gången här i Västervik. Jag måste berätta en grej som hände på mig. Jag åkte tåg hit idag. För jag blev av med körkortet. Så jag... Alltså, de tog min körkort ifrån mig. De bara, du kör för fort. Jag bara, inte bara det, jag är full också. Så de bara tog mig. Jag åkte tåg hit idag och så åker jag X2000 från Stockholm till Linköping. Och så ska jag gå på toa. Då är jag på väg in till toa, då är det en gammal svensk gubbe, en svensk gubbe, han är på väg ut i toaletten. Så han kollar på mig typ, vad gör du på första klass? Och så går han förbi mig. Jag bara, jag är en känd idiot. Och så gick jag på toa. Så jag kommer in på toaletten, då känner jag att jag trampar på någonting. Och så tittar jag ner. Oh, det var inte äcklig nu, det var en telefon jag hittade, okej? Okay? Så jag tittar ner, då är det en telefon. Det är den nya Sony Ericsson-telefonen. Och du vet, jag är ju född uppvuxen i förorten, brorsan. Jag är råplatta, alltså. Så när jag hittar en telefon, jag bara, baxa! Så jag bara, fan, jag ska stå utanför i Västervik och sälja skiten, tänker jag. Så jag tar telefonen, fan, gratis telefon, brorsan. Det är klart jag ska ta den. Så jag sätter mig och sen så, jävla fucking grejen, du vet, det börjar så här liksom bara, nej men du måste lämna tillbaks telefonen, Charles, det får man inte göra. Och vet du, den här platten bara krullar den dörren, du måste sälja den där tjockarna, och den här bara, nej men så där får du inte göra, du måste lämna tillbaks telefonen. Och jag bara, jag börjar fucking få ångest, så jag bara, ja. Så jag går fram till den här gubben liksom, jag bara, ursäkta, men... Har du tappat din telefon eller? Han bara, nej, jag har min telefon här. Jag bara, baxa, har du kärlek? Så jag bara, nu har jag fan frågat. Så jag går och sätter mig, då börjar den här jävla skiten igen. Han bara, nej men fråga runt om det är någon som har tappat sin telefon. Så jag får inte göra det, karma, det kommer alltid tillbaks till dig. Fuck den där brorsan, spara pengarna, jag. Så jag började få ångest igen, jag bara fuck liksom. Så jag började gå runt i tåget, det var så här, vagnen, det var så här 10 pers som satt där. Så jag gick runt och frågade folk, jag bara ursäkta, har du tappat min telefon? Nej, har du tappat telefonen? Då var det en äldre svensk gubbe, han bara, och jag har tappat min telefon. Jag bara, hur var det? Han tog telefonen, men han var skitglad, men han var verkligen så, tack så jättemycket för till och med, oj, du har hittat den. Och då började jag må lite bra, så här, jag bara, fan, jag gjorde en god gärning, liksom, jag gav tillbaka sin telefon, och jag mådde bra, jag satt, jag bara, fan, jag gjorde någonting bra, skit i det. Och sen gick han av vid Norrköping, gick han av tåget.